Vinternatten hade sänkt sin vita skrud över staden och höll den i ett iskallt grepp. Långt ner under de snötäckta takåsarna höll man som bäst på att plocka undan efter dagens julmarknad. De stadsbor som trots den sena timmen ännu var ute såg sig oroligt om i mörkret. Men vad ingen visste var att stadens värsta tjuvar, klappsnapparna, var på väg att bli tagna på bar gärning av stadens polismakt. Ärade polismän, kollegor, vänner. Som ni vet har jag under en tid lett arbetet med att sätta stopp för stadens plåga. Klappsnapparna. Nu är vi vid vägs ände. Här inne pågår just nu ett inbrott, lett av ingen mindre än Madame Bovén själv. Men ta er i akt. Hon är ingen vanlig bullmormor. Hon lär inte bjuda på pepparkakor och glögg. Nej, det är inte. Mina vänner, här tog ett brott sin början. Men här slutar ett brottsimperium. Omringa byggnaden. Inget här heller. När är vi klara? Tigskeppsotta, du har ställt till med någon god tyg idag. Jag tar hand om henne nu. Du är inte hennes pappa. Försök att få in dig i ditt tomrum till skalle. Nu ska jag uppfostra henne. Med hårda tag om så behövs. Jag har hittat det. Bra jobbat. Här avslöjas allt. Samla ihop ritningarna över varuhuset nu så vi kan ge oss av någon gång. Äntligen. Typiskt. Det var ju vi som skulle fånga under klappsnapparna. Och så är hela poliskåren här. Typiskt det. Ja, så var vi. Skulle behöva hjälp av de där klantskallarna. Den klangen tar jag inte miste på. En svart jämskask. Svarthjälmar. Här också. Det kryllar av dem. Sjögång och förlisning. De har fångat oss i en kniptångsmanöver. Och nu väntar de bara på att vi ska gå rätt i fällan. Då blir det till att fira jul på hotellet. Och sen 20 jular till. Hotellet? I finkan. Men du vet, du behöver inte vara orolig för allting kommer att ordna sig. Och kunde jag låta dig hamna i det här? Visst för tusan inte haka. Än är inte skeppet sänkt. Bevaka deras minsta rörelse. Så fort det blir en lucka så smiter vi. Förstått? Herr kommissarien. Alla flyktvägar är avspärrade, kommissarien. Gratulerar. Ni kommer att gå till historieböckerna. Ja, du tar väl Fransén i, men... Oh. Tackar. Ja, jag vill att alla ska veta att utan er hjälp så hade jag aldrig klarat av det här. Och Jönsson, säga vad man vill, men du och Jönsson, ni har alltid... Jönsson, men ska du inte vakta gränden? Ja, det är ingen fara, det gör Jönsson. Jag skulle bara köpa lite förnödenheter. Jaha, bra. Men skynda dig tillbaka, jag tycker inte om att Jönsson vaktar gränden själv. Vill du mig något? Jönsson, vaktar inte du gränden? Nej, det är Jönsson. Jag kan ju fråga honom själv, han står ju där. Men,
skulle jag vakta gränden? Du sa ju till mig, vaktar gränden, sen gick du. Jag sa, vakta gränden, jag går och köper förnödenheter. Jag kan väl inte gå om jag ska vakta gränden, det förstår du väl själv att det är... Du sa till mig... Vänta nu! Menar ni att ingen vaktar gränden? Madame Bovén, förmodar jag. Så vi möts till slut. Fly! Fartyget kommer under! Här får ni svart hjälmar! Kurre! Kurre! Min pojke! Kurre! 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 Du får inte glömma att madame börjar bli lite till åren. Men det är ju sant, hon orkar väl inte med vårt tempo. Hörrni, det var något som jag slog mig här. Det är ju hemskt det som har hänt, det är ju verkligen hemskt. Men... man kan ju också se det som om ödet har gett oss en andra chans. Tänk att slippa smiga omkring i skuggorna och inte alltid vara jagad hela tiden och inte behöva oroa sig för svarthjälmar. Jaha. Och hur skulle det gå till då? Vi behöver bara bli hederliga. Ja, snälla! Vadå? Skulle vi bli vanliga lönenissar? Och vad skulle vi jobba med? Men vad som helst, det är ju bara att välja och fråga. Ja, just det, Bongo. Du har ju alltid drömt om att skaffa en egen syateljé. Och jag ser mitt liv framför mig på en scen. Vad tror ni om det? Skulle jag kunna arbeta som skådespelare? Men varför inte? Hör på er. Madame har bara varit borta en timme och ni pratar redan om syateljéer. Har ni glömt att hon offrade sig för oss, va? Förrädare. Vi har ritningarna över varuhuset. Allt vi behöver för att genomföra Madames stora kupp. Skulle ni klara livet som vanliga lönenissar? Nå, vilka är med mig?
att ni kommer härifrån levande. Ja. Tack för den här tiden då. Bongo. Ta väl vara på henne, Kurre. Skugga också. Skulle inte ni gå hem? Vad gör du själv? Va? Nej, jag kom på att jag hade glömt något. Ja, som den här till exempel. Oof.